Johannes Brost var känd för att bjuda på sig själv. Och så här gick det när TV4s reporter Cissi Renström Sorna ville få en intervju efter att han tilldelats Guldbaggen för bästa manliga huvudroll i filmen Avalon 2011. Men var har du din bagge någonstans? Ja, den är här. Där, den måste du ju hålla upp. Ja, så måste jag det. Ja. Ja. Oh! Jag kan hålla din. Alltså det är så mycket. Jag kan hålla din. Så, bra. God dag kameran. Här står vi. Så, okej. Okay.